1152 i matte 1A, 1162 i matte 1B och matte 1B i VUX, 1265 för matte 1C. Okej. 1152 för matte 1A då. Beräkna utan räknare differensen mellan A. Skriver jag A här. Tror jag har tagit den här redan. A. Så en tiondel. Subtraher med en hundradel. Så. Så har vi 10 minus 1. Det måste vara 9. Så 9 hundradel. Ska vi titta. Så 0,10. Subtraher med 0,01. Vi lånar. Då blir det 9. Här blir 0. Så har vi 0. 0,09. Ska vi titta på B. Ser vi. En hundradel. Hundradel. Subtraherar med en tusendel. Så har vi nolla där. Som vi lägger in. Så har vi 9. Och den här blir 0. Så 0. Och vi har en till 0. Det ska vara 0,009. Ska vi titta. 0,01. Och sen så drar vi med. Så har vi 0 där. Vi lånar. Så har vi 9. Här blir 0. 0. 0,009. Så vi ser. Vad säger sig? 300 delar. 300 delar och 14 tusendelar. 14 tusendelar. Så har vi, om vi lägger in 0 där, så vi lånar, så har vi 6. Har vi 3 där, då blir 2, 1 då, sen 0. 0, så 16 tusendelar. Ska vi titta om det är sant? Så drar vi 0, 14. Så där lånar vi 6. Här är 2 nu. 1. Så 0,016 eller 16 tusendelar. Ja.